ungefär 15 personer uppe på Storen och håller på att bärga där just nu. Det är midskepps och styrbordsvakt som gör det. Klockan är ungefär 5 nu och vi hjälper midskepps att ta hem och reva Storen. Det tar lite längre tid när det är sån här sjögång. Men sakta men säkert, med lite tålamod, så blir det mat också. Helt klart.